Det här kommer du få se. Ja. Och det kommer inte du gilla. Jag har första långa benen. Det är så groda. Jag tar en pappers. Pepper. Det är en helt annan kvalitet på dem. Det är en annan sak för det. Det är pappers som är annars. Som är det sämre? Då ser ett Libro är bättre på små blöjor. Vi har ju, det är de vi har från Norge, en Libro. Det är inte högt partierna. Kan inte pissa nu?